Okej, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Ja, idag är det då 19 februari, klockan är lite över 9. Jag vaknade för inte så jättelänge sedan, men alltså så skönt med första morgonen. Alltså jag blir så mycket glad och rörd, det är helt sjukt. Men yes, jag ska börja få iväg nu så att jag hinner till halv. Jag ska skriva på något papper med min lärare. Nu ser jag ju helt död ut. Jag ska fixa mig sen, mer mot kvällen, för att då ska jag sen på sån här läns 18-årsfest, men det är inte fest. Alltså det är som, vi är bara några pers. Men ja, så att jag har det från 9.45 till 14.30 idag. Så det är ganska bra. Men ja, så nu så ska jag helt enkelt bli far mot skolan. Alltså this is today's outfit. Alltså det här är ju... Men det är skitmysigt. Så jag har bara typ en hoppare som kanske kommer från Gina, tror jag. Och sen byxor, det är också från Gina. Okej, så nu har jag haft näst sista timmen, jag har haft psykologi. Så jag har haft finska och psykologi nu. Men nu sitter jag här nu bara på rösterna och försöker göra lite klart. Men nu har jag bara studiehandledning kvar, men jag tänker att jag ska efter skolan stanna och skriva lite. För jag har glömt bort att göra senaste. Så jag som spelar in här vad lärarna har sagt, så jag får med allting. Yes, så nu har jag ritat det här. Men det känns skönt för jag liksom processar allt liksom en gång till. Så det blir nice. Och det är så skönt att göra det i lugn och ro också. Yes, men nu ska jag ha studiehandledning. Okej, nu är jag slutat för en och en halv timme sen. Så klockan är 4. Jag har suttit här och gjort psykologi nu. Och ja, alltså det är ganska bra att göra i skolan, för att det liksom är mycket lättare att göra här. Och det är så, man börjar inte göra något annat. Så att nu är jag typ på det sista kapitlet som vi har gått igenom idag. Så jag har en sista inspelning kvar. Men snart ska jag nog börja få hemåt. Men... Jag har nu fått det där och det här. Och nu blir det här. Så det är nice. Okej, så där, nu är klockan 16.44 och jag är då helt enkelt på väg hem, alltså jag fick lite lejder då. Men nu så är jag på väg då hem för att jag måste ju hinna göra mig klar för ikväll, och för jag ska ju fixa och pynta och sådär. Så att nu direkt jag kommer hem så tror jag att jag ska alltså gå i duschen. Så yes, men det tar nog ändå inte så jättelänge för mig att la mig klar, så att det blir nog bra. Hej! Tjena! Men när ska du börja fara mot dig? Alltså jag sminkar mig nu. Mm. För jag kom hem just från skolan och jag ska duscha och sådär. Ja, men alltså gör allt det där och så kan du gå. Så nu är klockan 17.40 och ja, jag har då som ni ser duscha och sådär. Och så har jag lagat i hårolja, värmeskyddsspray. Jag har lagat ansikte med den här oljan typ, eller jag vet inte vad det är. Och sen ansiktskräm eller moisturizer. Och nu så ska jag föna håret. För jag gillar mycket mer att ha platt hår. Och alltså mitt hår är typ jättekänsligt. Så det är så både bra och dåligt. Alltså det är dåligt för det blir som nött direkt. Alltså nu känns det som att jag ska börja klippa det. Men jag klippte liksom för typ en månad sedan. Men sen är det ju bra på det sättet att det är som... Eller jag vet inte, alltså det ändras hela tiden. Som när det är fuktigt ute så blir det lockigt. Och sen när jag använder hårfön så blir det liksom platt. Fast sen det är som ingen plattång eller något jag använder så. Men nu så ska jag helt enkelt föna det. Shit, vad röd jag är här. Men jag tror att styling mousseboard var ganska bra. Så jag tänker att jag kan ta lite sånt. Sådär, alltså det gjorde jag ändå lite bättre. Okej, så nu har jag då sminkat mig. Och ja, alltså hår blev ju ändå riktigt platt. Alltså, ni ser ju. Alltså mitt hår har börjat bli liksom, ni ser den här. Typ ombre-ish grejen. Alltså färgen är ju verkligen farig bort här. Men alltså jag gillar ändå det. Det är liksom, det ser mycket ljusare ut i kameran. Men det är som en nice fade ändå. Men nu så ska jag byta om till kläder som jag ska på mig. Jag vet inte ännu helt, men får ni hit på något. Men jag måste nog snart börja för också. Men sen ska jag äta också.
Så jag vet inte om jag ska ta med någonting till Ellen som jag äter där. Eller om jag gör det nu. Ja, vi får ni se. Jag ska byta om snabbt i alla fall. Men Ellen har inte heller skickat till Afari ännu. Men jag vet inte, hon kanske har glömt att bara skicka också. Okej, som ni ser här har jag haft väldigt svårt att bestämma mig. Men det fick bli det här. Alltså jag kommer nog främst ta av den här men. För jag vet att jag kommer få varmt. Så det är ett par kostymbyxor från NAK. En topp från Gina Tricot och en kavaj från NAK. Så yes, men nu så ska jag börja fara iväg för att det är nu hos Ellen. Men så tar jag med och äter någonting där. Så let's go. Yeah. Okej, hörni. Jag ser inte jack shit. Nu håller jag på att gå till Ellen då. Jag har med en frysig pizza i väskan. Men jag tänker nu jag kan nu äta den lite när som helst. Men jag har det här spelet också med. Och det borde inte gå sönder. Eftersom jag plastar in det. Men man vet ju aldrig. Men yes, så nu så ska jag gå en liten stund då. Jag skulle kunna tagit bilen men jag bara nej. Skönt att gå en stund. Så yes! Okej, så det är nu innan allt festande börjar så vill jag bara säga att vi var bara 10 personer. Så att vi följer ju restriktionerna. För man får ju vara 10 personer inomhus vid egna tillställningar. Ja, men ni ser ju nog också när vi sitter där vi borde att vi är ju inte fler än 10. Jag ville bara säga det så att det inte, alltså det kanske verkar som att det är fler men jag lovar det var 10. Vittu, jag är anförd nu. Är det här också den där filmen som... Samma, ja. Fan. Ja, du är bra på ditt fejl. Hon är typ mammas favoritbarn. Jocke är favoritbarn. Naja. Okej, nu till det good stuff. Vad är det? Vita? Jo, vita och sen här i guld och svart. Ja, det ser ju orange ut i det. Ja, jag vet. Men det är för... Tuna. Det kommer palla. Mer så då. Det är bra. Okej, hela kan de här. Här har vi nu. Men nu tog helium med slut. Och... Nej, men det där kan nog ändå bli en bra sån där bukett. Så! Det blev riktigt bra. Det är riktigt mega. Det är koskenkorva. Uy, vet jag vet du. Det är cheap version. Okej, nu ska du testa. Ta den där istället. Nu kockar jag här lite för mig själv. Så att nu ska jag lägga in pizza här. Jag är i någon annans hus och kockar själv. Så ja. Jag var där kitan. Nej. Det är jag som kockar. Baklåspappret. Det går som här. Det var jag på. Grattis Ellen. Grattis Ellen. Hej. Nu ska vi spela. Vi spela. Vi går kock. Där är det. Kock på er ska. Och så ser du hur rosa det är, what the fuck? Nu är Elin här! I love ball, säger de det. Dum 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 taran tam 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 tam. Men vad fan? Jacke, du har ju den att filma på bakblåspapper i 3 minuter. Det är bra, Jacke.
Okej. Okay. Okej, okay, Elin börjar. Någon... Ska man börja trycka? Ja. Fyller bär på G. Dela upp 10 klunkar, okej? Okay. Massa. 2, 2, vet nu. 6, 8, 2. Jag är där. Är det typ riktigt där? Är det Jacke? Bitch. Hon har fått allt. Okay. Det är ganska nice, eller hur? Ja. Vem fan är Jacke då? Det är hon. Men vem tror du? Är det jag? Joels regel. Som är att jag heter Jacke, för Jacke sitter där. Jag heter ju Isabel. Ja. Okej, hörni, hörni. Jo, men jag måste ju... Grön och blå ögontor. Ja. Ellen. Ellen, vad menar du då? Ja. Och så är det Ida. Släng i mun. Aj, vet du, nej, fan, jag är det själv. Vem är det som kastar bollen? Döda min mun. Ja. Jag kan okay. Det här, stor. Ja. Isabel, gappa. Isabel! Aj, satan! Du får lägga snäckstörj och Jacke. Får jag ta på pluttomin? Pluttomin? Ska du ta på din prutt? Nej, jag ska ta på din prutt. Han vill ta prutt. Vill du prutt på vässan? Jo, det smakar ju, nej, vill du se min prov? Ja. Men det är Idas tur. Här har vi Ellen och Bill. What the fuck? Ett, två, tre. Men jag menar så att kameran fattar. Oj. You're welcome. Yeah. Oj, vänt, vi ska se nu vad det här är. Det där är bra grejer. Oj, kava. Varifrån var det då? Elin gav mig en... Jo, jag vet, men varifrån? Okej, okay, nu ska jag... Det är som en dolda. Oh my god, stopp. Ja, får jag köpa för 150 euro? Och golden retriever. Ja. Ring bara. Okay. Man ska ringa Idas man. Hej! Hörde jag så att det var en annons på Findit på en hund som en golden retriever. Visst, tror jag. Det var på någon namn och jag skulle säga att jag skulle vara intresserad av att köpa den här hunden. Men jag började fundera eftersom att det var så billigt pris på den, så jag började fundera att är det nog helt okej den här hunden eller har den något problem? Nu har du nog säkert inte helt fel, så vi har nog ingenting sånt i försäljning. Nej, jag tror inte eftersom att det är den här numren som var här i beskrivningen. Fast är det någon sån här pranksamtal? Nej, inte ska jag säga. Vad menar du med prank? Så det är Isabel, okay. Berätta nu vad som hände. Ja. Joel här ska busring till en pizzeria. Och säga att... Babylon. Ja, till Babylon. Och säga att hon sitter på toaletten och inte har något vetepapper. Så att hon jag behöver skiter. Ha lite. Jag har riktigt god rukomaga. Själv du har... Rukomaga som är här. Nej, jag har rukomaga. Du spring. Hello? Ja, vad vill du betyda? Hello, do you speak English? Yes. Yes. I am here at the toilet in Babylon. And yes, and there is no paper. Can you come? Sorry. There is no paper. Like I am here in. Sorry. Okay, I'm taking one. Yes, thank you. Han blev obekväm. Du måste ringa igen och säga bara. But where are you? Okej. Okay. Jag skiter ner nu. Okej. 2, 3. Oj, på första. Vem ska det vara? 3, 2, 1, go. Jätten. Fortsätt. Ja, Victor, du har så jävla tid ned. Du loggar ut hela jävla tid. Jag är det. Ellen tar den. Den är lite fast. Ja. Korken. Men vad fan? Vad fitta är det? Vad i helvete är det? Det kommer jag soppa upp här. Jag sparar i ögonet. Smakar jag bra? Nu jävlar!
Nu sitter vi här. Har fortfarande svarat. Hej Emil! Nu sitter vi här i, vad heter det? Lilla rummet. Garage. Ja. Och myser mest. Jack, är det goda chips? Här länge säger du så här goda chips. Jättegoda. Nu ska vi lite bra. Jag ska få hem. Jag somnar just. Ja, jag är jävla trött, så jag ska få nu. Oj gud, nu ser man ingenting. Nu är klockan typ 3. Alla andra sitter nu i det där huset. Men jag ska bry få hemåt nu, för jag höll på att somna. Nu är jag där, så att jag bara, okej, nu går jag hem. Men alltså, det är så sjukt läskigt att gå hem när det är kolsvart, för jag har ju stängt alla de här lamporna och shit. Och jag gör mig själv paranoid. Så att jag hoppas att mamma och pappa har upp dörren. Annars är jag fucked. Men yes, nu så ska jag helt enkelt briefa hemåt, så att alltså så skönt att sova i min egen säng. Alltså, oh my god. Finns inget jag vill hellre ha typ nu just.